inte god morgon. Tjenixen guys. För er som har missat min förra vlogg så har jag precis varit hos läkaren och kollat upp min knöl i ljumsken. För er som inte vet det så har jag en knöl i ljumsken som jag har kollat upp. Jag har precis varit superduktig och fixat internet till lägenheten. Så jag ska koppla i det. Men innan jag kan koppla i det, kolla på det här. Här är vår hall just nu. Och här har vi en hel del skräp. Och han här, lille man. Han är sjukt jävla ovan vid att vara ensam eftersom jag alltid är hemma med honom. Och speciellt nu när han är på nya ställen och det är en ny lägenhet. Så kommer han att tycka det är lite läskigt att vara ensam här. Så att nu då så ska jag gå ner och kasta soporna. Så ska jag filma honom här i lägenheten och se hur, vad han gör. Hur det går för honom. Om han gnir eller om han bara, ja vi får kolla här. Så jag ligger upp lite kameror. Så det är någonting, nu ser man ju dörren här. Det är ju internet nu då, som jag har ringt och fixat. De två ska in under den här. Vi behöver ju städa lite, vilket är fett skönt för att det är kaos här. Så jag fixar till lite här och sen ser vi om internet funkar. Let me break it down right quick for my haters, my dictators and bad raiders. Since you never seem to get it right no more than right no more. Kick back your feet and watch your back from perpetrating. Vilken skillnad va? Och kolla här. Det blinkar grönt och blått, vilket säkert är bra. Den här är på. Wifi är på. Nice! Okej hörni, jag älskar hur ljus den här lägenheten är. Allting är bara vitt liksom. Jag pratade precis med Olivia. Hon behöver köpa lite julklappar till ett julklappsspel. Och det var faktiskt en av er som tipsade mig om en matta som finns på Rusta. Vilket är hur jävla nice, men det kostar typ 1 400 tror jag. För att kommer ni ihåg den här mattan? Den är ju så himla liten så att det ser så himla fjösigt ut. Så vi ska åka till Rusta och köpa en jätteenorm stor svart lampa. Lampa. Vi ska köpa en jättestor svart matta på Rusta helt enkelt. Och förhoppningsvis kan vi hitta lite julpynt, typ någon julstjärna. Så vill jag sätta fin en sån här ljusslinga på räcket här. Det hade varit så himla fint. Och då kommer vi bli borta kanske en och en halv timme från Puck. Men precis gått en promenad nu. Jag tror vi är ute i 40 minuter. Så att han kommer vara trött och förhoppningsvis bara sova. Så det kommer nog gå jättebra. Just det ja. Det är så många som har frågat vart mina såna här koppar är från. De är så jävla snygga. Men de här fick jag av mamma i typ födelsedagspresent eller julklapp eller någonting. Jag har ett sånt här jättefint fat, jag ska visa er också. Och jag tror hon köpte dem på typ så här Duka. Eller något sånt där. Jag kan kolla vad de heter. Det kanske går att söka upp någonstans. Jag har även det här jättefina fatet. Han ligger fortfarande kvar i soffan och sover. Får du stanna här så kommer jag snart. Kör du Porsche din jävel? Åh! Oh! Oh my god, jag trillade precis. Jag trillade precis. Oh my god. Kolla, bilnyckeln är till och med en liten Porschebil. Där har du den, vet du. Du ser som Therese Lindgren. Hon gjorde ju sitt hår i sån. Alltså, ekohallen levererar. Råsnyggt. Kolla typ de här. Hur söta. Tycker de är fina? Åh, små tomtar. Ja, de var ju fina. Den röda kanten. Ja, den är typ på. Ja, det finns på den. Vi har ju 6 fönster hemma. Så jag behöver 6 stycken. Och grejen är, jag tog såna här billiga grindstänger för att alltså det inte syns inte så jävla mycket tänker jag. Eller är det finare bara med en svart plipp? En plipp. Det är nog finare med bara en svart plipp tror jag. 4. Det ser verkligen ut som facklor.
Vad långa de är. Ja, kör vi. Jag behöver ju såna här till gamla lägenheten också när vi städar. En sån här diskborste, lite ljus. Diskmedel ska vi ha också. Jag hittar lite julpynt. Och kolla vad söta. Vi är inne på lagerhus här nu. Jag ska köpa en lampa till köket här. Yes, det ska jag. Fan i mig. Vad kostar sig? Olivia ska handla till Therese Lindgren här nu. Jag har hittat allt för mycket grejer. Kolla här. Jag ska göra en liten haul när jag kommer hem sen så ni får se allt. Jag tänker om du håller när jag tar ketchup på korven bara. Kan man göra som en liten snygg. Den filmar redan. Det finns 4 stycken av dem. Men nice, då köper vi 2 små här istället. Ja, men jag missar. Tack så mycket för din hjälp. Tack. Ha det bra, hej. Här har vi den i grå. Jag ska ha den. Finns den mörka uppe också, eller? Nej. Det ska finnas 4 tror jag hon sa i lager. Men det här var den lilla modellen. Men här har vi dem. Jävlar vad vi har shoppat. Den här ville jag ju haft en stor egentligen, men det fanns inte. De kommer inte få in den heller för den är så himla poppis. Tack för tipset by the way. Så att jag köpte 2 små, så det kommer bli enormt fint. Här har vi också då massa prylar, prylar, prylar. Vet du vad vi glömde köpa nu? Nej. Pepparkakor, vi ska dricka glögg. Jaha. Det här är så coolt, sätet och ratten ställs in till Olivia. Wow, jag tror Porsche blir vår nästa bil. Jag tänkte fixa det jag har köpt till köket först. Jag tycker det är så jävla fult med traditionellt julpynt som är typ rött och grönt och sånt. Så det här har jag köpt som lite julpynt. Så där ska blomman vara, det är som ampel typ. Alltså det här kommer vara så fina glödlampan här. Åh, oh, vad snyggt med grå. Den var jättefin. Den passar jättebra här med en sån här tvinnad sladd. De var så snälla i butiken för de hade inga såna här på lager. Så jag fick den som de hade som skyltfönster och fick jag rabatt på den. Så jävla schysst. Okej. Åh. Var det för gult ljus eller? Man behöver inte ha tänt den, den var ju snyggare när den var. Nej, men. Kan jag börja med kökshandduken. Dubbelpack. Här har vi det finaste. Wow. Se på detta va. Shit vad fint. Nästan alltså. Let me break it down right quick for my haters, my dictators and bad raiders. Since you never seem to get it right no more, then right no more. Kick back your feet and watch your back from perpetrators. My game's strong in my Range Rover. I got the blackjack juice and my racks off the roof. And the, you see the SUV rolling up next to me, old enough to take you over Sesame. Remember back when I was a kid, all I did was stroll back from the cold over Southbridge. My mama told me do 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 no entiendo. All I ever heard was noise over my Nintendo. But when you get the chance to go up in this life, make sure that you take it, never ever think twice, yeah. And if you wanna get higher, pick up the mic and get to rapping, 'cause you're never getting higher. Yeah. In the front row, kicking back old school tracks like damn. Can't get enough of this, more like I don't even know where I am. Ooh, baby, get hyped to the beat, let's go, 'cause this is our jam. This is our jam. Ooh, yeah. In the front row, kicking back old school tracks like damn. Can't get enough of this, more like I don't even know where I am. Ooh, baby, get hyped to the beat, let's zone, 'cause this is our jam. Då var jag klar. Babe. Jag är klar. Oh, yeah. Babe sitter och redigerar. Yeah. Jag håller på att fixa lite. Jag ska ta en dusch. Jag ska hänga upp lite mer lampor. Karin stänger. Sen blir det Battlefield. I förra lägenheten hade vi så jävla dåligt internet. Så att när jag skulle ladda upp en YouTube-film. En YouTube-film eller som en pensionär. En video, så tog det 4 timmar. Jag var tvungen att ladda upp kvällen innan, så det laddades under natten. Tänk att en video tog 4 timmar. Nu med vårt nya internet här, det gick på 10 minuter. Den är snart uppe, nu 2 minuter kvar. Alltså, life
is great. Det är min förra video, kollar upp min knöl mellan benen. Chockande besked kan jag säga. Så att har ni missat den, borde ni kolla. Okej, hörni, vi har ju ingenting i lägenheten. Alltså kyl, matväg. Så jag ska storhandla lite här nu, så vi kan fylla upp både kyl och frys lite. Alltså jag får inte plats med så mycket mer i min korg nu. Okej, Rebecca och handlar förnödenheter. Jag var ute och gick med Puck. Men just nu tror jag att jag fixar lägenheten. Okej, så här ligger det till. Vi håller på att sätta upp gardinstänger. Som sagt, jag sätter upp allt med en laser. Hur bra som helst. Ska jag inte ens 4 tunga påsar. Så jag frågar hon i kassan. Jag bara, okej, om jag lånar med mig vagnen ut. Som alltså, istället för att bära de här. För att, alltså, det hade jag aldrig klarat. Att hon bara, ja ja, så länge du inte bär den tillbaka. Kan du komma och hjälpa mig att bära? Jag har 4 astunga påsar. Ja, jag kommer. Tack babe, du bäst. Hej. När jag var handla i butiken så fixade jag batterier till den här ljusslingan som jag köpte, som vi ska ha på, jag menar som jag sa det, att jag köpte en ljusslinga, vi ska ha den på balkongen. Så kan man ha massa såna här combinations. Men jag tycker att det blir lite trash nästan att ha massa så här blinkgrejer. Så jag tror bara jag ska ha steady on. Jag går ut och sätter upp den här nu, men det är fan kolsvart ute. Så ni får inte se det helt enkelt. Men jag visar den när den är klart. Nu ska vi laga mat för första gången i köket. Det har blivit så jävla mysigt här. Den är ju döfin. Och så kolla på detta. Från Lagerhaus. Så jag lagar typ lite kött med, jag brukar ringla lite honung. 3 vitlöksklyftor, bara för att vi är förkylda. Sen finns det en krydda som heter vitlökörter, som är så jävla god. Så lite sån krydda, lite soja, smör. Done. Vi har broccoli och vi kokar potato. Så tänkte jag göra en god gräddsås till det här också. Och sen ska jag ta en välförtjänt jävla dusch. Sen ska jag såklart visa er allting vi har gjort idag. Vi har fått gjort ganska mycket idag faktiskt. Känns som. Så att vi har fått upp typ gardiner här bakom. Den här lampan ska inte hänga så här lågt. Men vi måste ha den här bultsax och klippa av kedjorna, va? Så att den höjs upp lite. Men ni ska få se här. Vi har fått gjort jättemycket. Nu kan vi officiellt kalla detta ett hem. För nu har vi lagat riktig mat. I hemmet. Han fan. Rebecca, forever. Och jag är så glad, jag hittade mina Nike-byxor i flytten, de har varit borta i en kartong typ. Whip-de-woo. Nu ska ni få se vad vi har gjort idag. Här har babe skruvat upp våra gamla nattesbord på båda sidorna. Klockan är typ 11 nu. Så jävla segt. Vi har fått upp gråa gardiner här. Kolla vad fint det blev med gardinerna. Att det gör så himla mycket. Det är helt otroligt. Ja, kolla ljusslingan. Det gör, alltså det är så himla mysigt att ha ljusslinga. Den kostar typ bara 99 spänn på ekohallen alltså. Så värt. Det här är ju typ vårt finaste rum nu i köket. Det är helt galet. Och som jag sa innan ska lampan ska höjas. Det här har jag filmat typ 25 gånger så det får ni se igen. Det här avlastning, alltså det här bordet här är så jävla fint. Och här är lille Puckisen. Nu är klockan 11 och jag tror fan jag duschar imorgon alltså. Tack för att ni har kollat ännu en video med mig. Jag blir så glad. Vi ses imorgon igen. Hur många flyttvloggar är det kvar? Det här är del 5 va? Ja, så 2 dagar till i rad ses vi. Som vanligt.